Okej, då har vi kommit till del två av semestern 2023. Vi åker vidare från Kolgården i Vilhelmina. Ja, då åker vi vidare från Kolgården i Vilhelmina och rattar mot Arvidsjaur. Ja, det gick i att bada första gången i sitt liv själv. Ja, kanske bara till knäna, men i alla fall i och bada. Ja, skönt det var, Kalle. Bada en gång till då. Men titta, duktig. Ja, Kalle är duktig. Och Matte. Jag bada. Underbar kväll blev det. Vi har varit i Vilhelmina och är på väg mot Abisko nu. Jag tror vi är i Arvidsjaur, eller vad det heter. Arvidsjaur, ja, det är där vi är i alla fall. Vi är en liten, ser ut som en sjö, men en älv tror jag. Och det är jättefint här. Solnedgången, vi måste se solnedgången. Vi ser om vi kan byta kamera. Morgon. Klockan 6. Jag var vaken sedan 5, men jag har suttit och lyssnat på fågelkvitter och sådär. Men nu tror jag ska gå ner och bada faktiskt. Bada. Jättevarmt är det redan. Alltså det är bara morgon. Känns som det är mitt på dagen. Otroligt skönt. Mycket sven ute nu och broms. Men bromsen, de bara surrar så mysigt. De har inte bitit med, men de är små svena. De är som ninjor. De alldeles ljudlöst smyger på en och hugger när man minst anar det. Men det är det värt. Det är i alla fall vindstilla. Det är väl därför de är här. Häromdagen när det blåste så mycket, det fanns inte en fluga eller någonting. Ja, nu är det Annelies tur att bada.
Nej du, din lilla broms. Mig ska du inte få ta. Nu hämtar jag bromsolja. Sådär ja, det där borde räcka. Ja, då tar vi några droppar. Det borde räcka sådär. Vi nöser in lite grann sådär. Och så smörjer vi in oss. Sådär. Då borde bromsarna försvinna nu tycker jag. Suveränt. Källan då. Det ska vara en jätteklar sjö. Så det ska bli roligt att se hur den ser ut. Det är myggspray som gäller. För här vågar man inte gå utan någon sån medel. 5 kilometer. Nej, 0,5 kilometer. 600 meter. Ja, det står väl på skylten här. Här står det. Jordkällan. 0,6 kilometer. Vi är framme vid grotäsket snart. Ja, bra. Ja, vi är framme. Oj, vilken grodsjö. Åh, vad skit blött.